Ja, hej. André Stray från M3 här. Vi ska prata lite grann om spel och spelkänslan. Hur det är att sitta med kontrollen i handen. Och som ni ser här så sitter jag och spelar New Super Mario Bros. U. En väldigt lång titel på ett väldigt simpelt spel. Men om vi börjar här. Vi greppar kontrollen. Det är väldigt svårt att greppa kontrollen överhuvudtaget eftersom den är ganska stor. Och som ni ser här på baksidan så finns det knölar, men de är väldigt små. Så... Men annars så ligger den bra i handen och man har fingrarna på axelknapparna och den här lilla utbucklingen här. Ja, men det är väldigt lätt att springa runt. Man använder antingen styrkorset eller den analoga spaken. Den här gör ingenting i det här spelet, men sen är det ju springa och hoppa som vanligt. Trycka på start för att gå till startmenyn. Och ja, sen kan man ju trycka på map view och så kan man ju hålla på och scrolla runt här på kartan för att se vart man är på väg. Ja. Och ett av de smidigaste och bästa funktionerna med just att spela på Wii U är ju möjligheten att spela utan att titta på skärmen. Eller utan att använda den stora TVn. Som ni ser här så är det samma saker som händer på TVn som på den lilla skärmen. Så om vi börjar så här, trycker på power och stänger av TVn. Och höjer volymen. Ja. Så kan vi bara fortsätta spela. Och det här fungerar nu när jag sitter ungefär en halv meter ifrån själva konsolen. Men det fungerar även om jag sitter på andra sidan Tesla på ungefär 8 meter härifrån. Utan problem. En sak att tillägga att de här högtalarna är inte så jättekraftfulla. Så man får betydligt bättre ljud om man använder hörlursutgången som sitter precis där. Och använder hörlurar istället. Ja, kan vi sätta på TVn igen. Och gå tillbaka hit. Och det är väldigt smidigt här. Sen kan man också koppla det direkt till Miiverse. Och direkt härifrån kan man skriva kommentarer, lägga upp olika saker på någon community. Beroende på vilket spel man spelar. Vilket är väldigt smidigt. En sak jag var väldigt rädd för när jag började plocka upp den här var att kontrollen skulle vara för stor. Men efter att ha spelat ett par dagar så känns det jävligt bra. Den ligger bra i handen och man vänjer sig helt enkelt. Det är en vanlig sak. Det är som att byta från 360 till PS3. Eller tvärtom. För övrigt så är det här det är inte den enda kontrollen som fungerar till Wii U. Utan alla andra Wii U och Wii kontroller fungerar. Så om du har en handfull Wiimotes till sådana ligger och samlar damm så är det utan problem att du kan bara koppla in dem genom trycka där control setting och para direkt från spelmenyn. Och då kan du låta dem hoppa in i spelet ganska omgående. Vilket är väldigt smidigt. Sedan finns det också en Pro-controller som ser ut ungefär som en 360-kontroll. Och den är ju riktad till lite mer hardcore-spelare. Men tyvärr har vi inte fått testa den än. Men vi tror att den kan nog kännas betydligt bättre än att sitta med en tjock degklump i handen.